När man singlar slant så finns det ju två möjligheter. Antingen som här krona eller så kan det bli klave. Och det är eftersom det bara är två möjligheter och det är lika stor chans att få vilken som helst av dem, så är det alltså en halv eller 50% chans på varje. Men hur stor är sannolikheten att till exempel få flera kronor i rad eller att få varannan krona, varannan klave om man kastar flera gånger och så? Det ska vi titta på nu. Och det jag tänkte vi skulle börja titta på, det är hur stor är sannolikheten för att jag får först krona och sen klave. Då skriver vi KR för krona och KL för klave. Och då kan man göra så att man kan rita upp något som kallas för ett träddiagram. Och då börjar vi med det första kastet. Då finns det ju två olika möjligheter. Antingen kan vi få krona eller så kan vi få klave. Och det är ju hälften chans att få krona och hälften chans att få klave. Nästa steg, alltså andra kastet. Då finns det också två möjligheter. Då fortsätter vi rita ut två armar till här. Antingen klave eller krona. Samma sak här. Antingen klave eller krona. Och det är samma sak där. Det är hälften så stor chans vid varje kast att få det ena eller det andra. Och om vi tittar då här. Möjligheten då att få krona och sen klave. Då följer vi här krona. Det var en halv chans först. Hälften så stor chans att få krona. Och sen i nästa steg att sen få klave. Då går vi ut på den armen, den grenen, så blir det klave. Och då är det alltså en halv chans först och en halv chans sen. Och när man räknar då så multiplicerar man den första händelsen med den andra. Alltså sannolikheten för krona som var en halv. Gånger sannolikheten för klave som var en halv. Och har vi koll på vår bråkräkning så vet vi att en halv gånger en halv kan vi faktiskt skriva på gemensamt bråkstreck. Så här. Då blir det 1 gånger 1 delat med 2 gånger 2. Alltså en fjärdedel. Eller om vi så vill 25%. Eller 0,25 om vi föredrar det. Alltså är det 25% chans att vi får först krona och sen klave. Nu vill jag veta hur stor chansen är att jag får samma två gånger rad. Alltså krona och krona eller klave och klave. Då skulle vi kunna skriva så här. Sannolikheten för samma två gånger. Det är alltså samma sak som sannolikheten för krona, krona. Plus sannolikheten för klave, klave. Och då visste vi ju att sannolikheten för krona, krona, alltså den där, krona, krona är en halv gånger en halv. Så ska det vara. En halv gånger en halv plus sannolikheten för klave och klave. Det hade vi här. Klave, klave. Det är också en halv gånger en halv. Alltså, om vi förenklar lite, en fjärdedel plus en fjärdedel. Och en fjärdedel plus en fjärdedel är ju samma sak som två fjärdedelar. Eller en halv om vi förenklar två fjärdedelar. Eller 50% eller om vi vill svara i decimalform 0,5. Alltså är det 50% chans att vi får samma. Och det kan vi nästan se här, för det finns ju till slut fyra olika möjligheter vi kan få. Antingen den vägen, eller den vägen. Och två av dem, klave, klave, alltså den här vägen ner dit, krona, krona, där vi kommer ner dit. Det är ju två av fyra möjligheter.